Så vad är på gång? Ledarna i världen, de vill vänta tills imorgon. Tror att man kan stänga av och bara starta om. Men vi värderar livet så vi följer inte dem. Så vad är på gång? Jag frågar, så vad är på gång? Tiden rinner ut men ingen samarbetar här. Alla vill till toppen och vill göra karriär. Vi vill ut i rymden men stjärnorna finns här. Ja, vill du se stjärnorna, ta dig en titt omkring. Vem är det som bestämmer om man blivit någonting? Jakten på framgång och succé gör människan blind. Livet är större än materiella ting. Du har inget att bevisa för dem. Bli aldrig någonsin en kopia av någon. När de vill visa deras väg så kan du hälsa att vi följer inte med. Så vad är på gång? Ledarna i världen, de vill vänta tills imorgon. Tror att man kan stänga av och bara starta om. Men vi värderar livet så vi följer inte dem. Så vad är på gång? Jag frågar, så vad är på gång? Tiden rinner ut men ingen samarbetar här. Alla vill till toppen och vill göra karriär. Vi vill ut i rymden men stjärnorna finns här. Världen är liten men klyftan är stor. Ensamhället råder och tystnaden gror. Så man känner en dystrare ton. Ingen respekterar livet.